Hej och välkommen tillbaka. 4102 ska vi göra, står här. Att vi skulle presentera längden för pojkarna i frekvenstabell. Som ni ser nu så jag har förberett lite Excel här. Skulle ta hand om pojkarnas längd. Och skulle avprickning nu. Jag ska presentera avprickning den här gången. Så till exempel första då där som ni ser här. Är 49 så prickar jag av den. Ska se om jag får penna också. Så en prick där. Och sen 53 har vi den andra. Och sen har vi 51 där. Och sen 55. 1, 2, 3, 4. Okej, vad bra. Och sen har vi också 55 till. 1 till 55. Och sen 51. Och sen 49 igen. Längden har jag använt den samma sak som ni har i första delen av er bok. Och det började från 48 till 55. Okej, okay, jag är tredje nu. 55 igen. 49. Och sen 54. Och sen 54 igen. Och sen 51. Fjärde. Så är det 51. 50, oj, jag har 50 där, en, två bara där. Femte kolumnen då, så har vi 52. Och sen 51. 51 där. Finns det mer? Jo, 49 finns en till. Okej, okay, så frekvensen är 0 här. Det kanske jag skriver med den här. Viktigt att jag skriver här med här då, den 0. Här är 4, 1, 5, 1, 1, 2, 3. Jag ska titta om vi räknar här nu då. 4, 7, 10, 11, 12, 13, 14. Och det är 17. Och sen hur jag räknar vi relativ frekvens så tar jag fram min miniräknare. Så har vi... I princip ser det ut så här hela tiden. 0 dividerat med 17. Jag skulle använda också. Med. Så. Parentesen då. Multiplicera med 100. Så får vi 0% där. Så skriver jag 0%. 0% där. Och så har vi 4. Så jag gör. Jag redigerar bara. Nej, ni ser inte det. Så, kommer det 4, så 23. I princip så vet ni hur det ser ut. Så jag behöver inte visa min stjärna mer. Så vad fick jag? 23,5. 23,5. Så, och sen har ni... vad blir det? 1 dividerat med 17 igen. Jag kan... Som sagt, jag kan redigera där. 1. Så har jag 5,9. Så den här är 5,9. Och den här är, vad blir det? 1 där också. 5,9. Och där också 5,9. Och vi har 51, så är det 5 dividerat med 17. Där vi där. Det tar lång tid faktiskt. 29,4. Så är det 2 där. Redigerar jag igen. 11,8. 11,8. Jag hoppas bara att det går bra med kommatecken då. 3. Den är sista nu då. 3. Nej. Och det är 17,6. 17,6. Jag ska bara testa om det stämmer att det är 100% här med då. Ja, det är 100, så det går bra. Jag ska bara testa här också. Om det är 17. Ja, det var 17. Okej, okay, så det är ingen fara.
skulle vi presentera den i en stolt diagram. Jag säger nu, jag ska presentera med stapeldiagram, men det är ingen betydelse. Men jag går till blad 4 där nu då. Så, jag ska göra lite större där så att ni ser. Det ska vara här nu då, kontroll. Den skulle längd, egentligen här längd. Så att ni ser att, nej, kontroll Z. Okej, vi tittar om vi kan göra det. Frekvens. En till. Infoga. Rekommenderade då. Så okej. Så här är den. Okay. Gör ni smalare, då blev det stolt diagram. Okej. Okay. Det ser ut så i alla fall i er bok. Högst 5. Okej. Okay. Och i C då, ett stolt diagram är relativ frekvens på den vertikala axeln. Okay. Här är vår nu då. Jag har relaterat dem här nu. Så jag gör här samma sak. Och sen infoga. Rekommenderade diagram. Där gör jag nu. Okej. Okay. Ser ni att relativ frekvens där uppe. Egentligen här är det. Ska vara. Inte där. Längd ska vara stor där. Ja. Så. Den här ska vara. Som ni ser nu. Det ska vara längd där. Och här är det relativ frekvens där uppe. Och här är det längderna. Ni kan förfina naturligtvis med andra saker. Så har vi här. Här är frekvens. 5 är det högsta. Men vi har 6 där ändå. Sen här är längderna. Här är det relativ frekvens. Det är procent. Högsta är 29,4. Så ungefär 30. Sen där är längderna. Så har vi gjort det redan. Mm.